Hei, velkommen til Mr. Sims eller Jokens vlogg. Idag tänkte jag faktiskt berätta att vi har Rockband 01. här. Ja. Och jag tänkte berätta att jag har varit lite trött nu på i veckan att göra filmer, men nu kommer det en film imorgon. Kanske, vi får se. Annars kommer jag börja med heter det? Starkare. Ja, på Starker Port. Hårddisken! Hårddisken i alla fall. Och det kommer bli i alla fall Fredrik och jag och vänta. Albin! Vi sätter honom med här. Albin! Place! Där alltså. Där. Över huvudet. Över huvudet i alla fall. Över här. Och ja. Och så är det att ja, men Jag har ju en grej att berätta också vad vi kanske gör vi kommer att göra i sommar. Vad är det här för något? gå på Bullemumpa. Nej, det kommer inte alls. Träffa Markoolio. Nej, det ska vi inte alls. Vi ska träffa faktiskt, eller möter, se på Armaden. Och det är vilket datum? Run to the Men det är den 13 juli 2013. Trevligt. Ja. 13 juli, det är bra, vi kan ta upp det här. När man då. Och Där uppe. Där. där, kanske 13 juni, jag vet inte. Men 13 juni 2017, 13, 4. Och så är det. Och idag är ju innebandy för oss med. Innebandy, så ha det bra! Så här har vi! Hallå! Hallå! Välkomna till Mr. Sim. Nej! Fan. I want you in my team. Become a joker today.